Den där podden, den är så spännande. Men håller du verkligen med? Och dina följare, de älskar dig. Men får du verkligen lägga ut det där? Och du blir så arg när du ser såna här videoklipp. Du och alla andra. Fast det inte är sant. Är det verkligen vad du tycker? Vad du vill? Så mycket information och ny teknik. Men du har vant dig. Du märker knappt hur all din data samlas in. Hur du påverkas och hur du påverkar andra. Hemma. På jobbet. När du ska rösta. Men du kan bättre. Du kan bli mer nyfiken på sammanhangen och mer kritisk till källorna. Mer medveten om både din och mediernas roll i vårt demokratiska samhälle. Helt enkelt, mer medie- och informationskunnig. Det är inte bara din skyldighet. Det är också din rättighet. Och vi gör det tillsammans. Läs mer om medie- och informationskunnighet, MIK, på mediemyndigheten.se.